Filmskaparen Roman Polanski är aktuell med sin nya film Frantic. Nu porträtteras han av Nils Petter Sundgren i det första specialprogrammet som kommer att dyka upp då och då parallellt med den vanliga filmkrönikan. Den här intervjun är gjord i Stockholm och i programmet kommer också avsnitt och scener ur tidigare Polanski-filmer att visas. Det här är Roman Polanski i tv-studion i Stockholm den här veckan. Polanskis surrealistiska mardrömmar har gjort honom till en av vår tids mest uppmärksammade filmregissörer. Och lika berömd har Polanski blivit för sitt privatliv som kantas av katastrofer och katastroftillbud. Oh yes. Bangalore. Yeah. Did you fly on that plane, on the same plane that... No, that you almost killed all the film critics in all... Yeah, because I was on that plane. You were? Yeah. Yeah. An Airbus, which almost it was an Airbus, yeah. Yeah. One engine blew up. Yeah. The first time I saw you was 25 years ago. Now. You only spoke French at the time. I remember you were all in plaster and yes. With crouches in, etc. The first film that reached a Western audience was really Two Men in a Wardrobe.